Hej allihopa! Idag tänker jag snacka lite om invandringen. Som många av er nog redan vet så har Sverige en ohållbar invandring och har haft det i väldigt många år. Som ett bra exempel på det här var när Sverige under 2015 tog emot 163 000 asylsökande och dessutom utfärdade 109 235 stycken uppehållstillstånd. Det här var en befolkningsökning på cirka 1% som gjordes över huvudet på svenska folket. Och det här är inte okej. Men frågan är, varför har vi den här typen av invandring och vad beror det på? Är det för att våra politiker av sin goda vilja vill hjälpa så mycket folk som möjligt, eller beror det kanske på någonting annat? Något som man inte talar om i politiken och något som inte ens invandringskritiska SD pratar om. Nämligen att man måste ha den här typen av invandring för att kunna öka den offentliga konsumtionen och för att kunna likviditetsförsörja den ackumulerade räntekostnaden. Med andra ord så handlar invandringen om att hålla igång vårt totalt ohållbara ekonomiska system. Det är det invandringen egentligen handlar om, inte politisk välvilja eller att vapenexportnationen Sverige ska vara en humanitär stormakt. Men det är allt jag har att säga om det här idag. Vill ni veta mer om det här så skulle jag rekommendera Carl Norbergs föreläsning som jag har länkat i beskrivningen. Tack för att ni kollade.